Peab plantskola är ett samarbete som vi gör på tre orter. Vi är i Malmö, Göteborg och i Upplands Väsby, och vi har kunnat anställa 28 ungdomar på de här tre platserna som får testa på att göra byggnadsarbete eller snickeriarbete åt våra samarbetspartner på de här tre olika platserna. Det roligaste var att bygga ihop lådor och sittbänkar som ska få gå ut sen, så och måla dem också faktiskt. Ja, det var roligt typ med allt, men det var det roligaste att vi hade tävlingar mellan oss och kamraterna här, så det var jättetrevligt och roligt. Det känns jättebra och vi har gjort ett bra jobb faktiskt. Ja, det känns jättebra, vi är stolta. Under en längre tid, och det här handlar alltså om 20 års tid kanske, så har vi sett att det är minskande söktal till, inte bara till bygg- och anläggningsprogrammet, utan till praktiska utbildningar överlag på gymnasiet. Och det står många branscher helt perplexa inför, hur ska vi lösa det här? Man vet inte hur man ska göra. Och då ser vi att det här är ju ett väldigt tydligt sätt att angripa det problemet, att inspirera ungdomar på plats och verkligen ge möjlighet att få prova på alla de här roliga yrkena som finns här. Så vi hoppas att många av våra ungdomar här blir inspirerade och känner att de kan tänka sig att komma tillbaka till vår bransch, antingen på gymnasiet eller senare i arbetslivet. Ja, jag tror det. Ja, jag tänker på det nu när jag har jobbat det här sommarjobbet. Så yes. Ja, samma också. När jag började gilla det lite mer när jag har börjat nu sommarjobba. Så kanske. Ja, jag har sökt en gymnasie PM och jag tog bygganläggning och jag vill fortsätta typ arkitekt. Ja, jag valde också samma, jag valde PM, så ja, jag tänker jobba med det i framtiden.